Ja Per, nu fick vi vara med här och se bolltestet. Är det något nytt som ni har infört? Det är sånt som jag har haft med mig och kört i Oskarshamn också. Stefan tyckte att det var en bra idé att implementera här också, så därför körde vi den och vi har bytt ut Cooper-testet mot den här. Men den här visar ungefär likadant, eller det här är rent bättre? Nej, det här är lite mer hockeyspecifikt än vad ett Cooper-test är, så det är därför vi kör. När man såg den här övningen så var jag glad att man la med hockeyn. Eller man minns i alla fall varför man inte blev någonting, för man var inte bäst på försäsongen. Ja, det krävs lite karaktär och lite skalle för att orka bita ihop det här löptestet. Ja, jag förstod av Kente så är det här då nytt som han har tagit med sig från Oskarshamn och så. Hur känner du inför det? Är det enbart positiv eller känns det här jäklar, nu kom han och tog mitt plan eller hur? Nej, absolut inte. Jag tyckte det är ett jättebra test och precis som han sa så blir det kanske lite mer grenspecifikt med repeterad sprint liksom så här och kanske lite mindre betydande av att du ska vara en duktig löpare. Om du ska springa lite längre så gäller det att kunna flytta på. Här kan du liksom, här gäller det att vara snabb och så sen får du lite återhämtning och så repetera. Och vad händer med de som inte klarar det här? För vi pratade lite grann med Mattias Pettersson som sa att han fick vika ner sig i slutet. Vad händer med de som inte fixar alla 15? Nej, men då ser vi till att de fixar nästa gång vi ska köra dem. Så att det är vårt jobb att hjälpa dem och bli bättre tränade och vet du, klara de här testerna som vi kör. Ja.